So. Nu kanske vi är med. Nu testar vi. Den är maxad. Mouse sensitivity är maxad. Hur är det vi springer nu direkt, va? Ja, vi kan hålla inne den för att springa. Vad fasen? Det blir svettigt. Hur... Okej, vi får spela utan att springa helt enkelt. Och mittenknappen skjuter jag tydligen med. Hälsan. Ah.
Så att vart ska jag då? En hit kanske? Jag är ju högst tveksam till att det faktiskt går att spela igenom det här. Ja, vi får se. Jag tänker mest på hur långt det är. Nu ska vi se vart vi ska här. På väg här egentligen. Här kommer vi inte upp. Okej, så ingenting. Men det fanns en grej här inne. Hur? Det måste vara ett annat ställe man kommer in dit från. Okay.
Okej, så här finns... Jag vet inte om jag har varit på alla ställen här nere. Ja, just det, där var det en dörr som var stängd. Nej, här finns inget. Om vi går upp. Det här är rött. Här kan man öppna en dörr. You need a red key to activate this object. Vi ska hitta en röd nyckel någonstans. Så det är bara att börja leta efter röd nyckel någonstans. Den har vi tryckt på redan. Den gjorde någonting. Frågan är vad den gjorde. Något här borta kanske? Där är det stängt. Men kanske det går att öppna med någon annan knapp någonstans. Level 2 Underhalls heter det stället, okej. Okay. Här fanns inget. Det måste ju vara något här som jag missar. Eller? Nej, det går inte att hoppa i domspelen. Inte vad jag minns i alla fall. Så att... Ja... Någon som har en idé om vart jag kan gå. Som sagt, jag tror inte att vi kommer att varva det här spelet. Och det här är anledningen. Vi är på bana 1 eller 2. Och vi har ingen aning om vart vi ska. Jag tror att... Liksom börjar man tänka logiskt så... Här behöver vi nyckel. Jag såg ju en nyckel, något rött här uppe. Så det är säkert här uppe där nere då. Där är väl röd nyckel. Hur tar jag den? Hur tar jag den? Kan man åka över här eller?
Okej, okay, då kommer det inte funka. För att jag har... Det finns ingen toggle på sprint, va? Man kan inte ställa in att man alltid sprintar. Caps lock. Nej. Okej, okay, jag springer med WASD och min sprint är på höger skift. Så kan vi göra. Så när jag ska sprinta, då måste jag släppa musen alltså. Det kan funka. Jag hoppas att jag inte behöver styra och sprinta samtidigt någon gång i spelet. Så, nu öppnar det snart. Frågan är vad... Nej. Här. Ah, vi behöver blå nyckel. Okej. Så ska vi hitta blå här någonstans. Var var det nu då? Inte här. Var det här? Nej. Eller? Var det här blå? Det här kanske var blå.
Så någonstans på kartan så ska vi använda blå nyckel, tror jag. Så hur många banor har detta spelet? Hur många banor har detta spelet? Jag antar att labyrinterna blir ganska mycket mindre, färre nycklar och så på de svårare banorna. Mindre röriga banor och så. Den hade jag nog inte tryckt på. Thank you.
Okay. Teleport. Undrar vart jag ska. Vi har en blå nyckel. Här är det också blått. Jag kanske låste upp den här bara, eller? Är också blått i fri. Där är teleport, den vill vi inte gå in i. Ja, det gjorde vi ändå. Så att vart ska vi? Är det en teleport? Kanske var samma som förut. Jag ser inte hur vi ska kunna ta oss igenom 32 banor i det här. Tillbaka till början kanske? Nöta. Ja. Man kan nöta Aladdin också till exempel. Så nöter man sig igenom det till slut. Där är det något. Fast den når vi inte. Ja, kanske från andra hållet. Frågan är vad det är för något och vad vi ska ha den till. Här är en gubbe. Där dog vi. Load. Då är vi någonstans i början av banan. Så jag tror att vi inte har samlat på oss någonting på den här då. Hur många är vi uppe i plus 4 på dos eller plus 5? Plus 4 eller plus 5? Mega armor, okej. Okay. Var beredda allihop. 6x12 84. Nej, 76. Eller kanske 2. Tack för subscriben. Line up. Line up. Stopp! 10, 9, 8, 7, 8, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då tar vi! Långsamt steg vår rymdraket upp mot världshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Doom. Tack för subscribern. Ja, vi spelar lite Doom 2. Det var ju inte lätt att veta vad man ska. Jag tror inte att det är något. Det är antagligen någonting någon annanstans på banan.
Ska man sprinta ut till en sån kanske? Nej. Kan man se hur lång tid man har spelat på den här banan? Nej, det ser man inte. Tjena bara! Tjena! Ser man inte. Så någon som har en idé om vart jag kan gå. Där uppe, vänstra hörnet, finns det ett litet område som vi inte har undersökt, va? Här uppe tänkte jag. Finns det något? Finns det en gång här inne eller? Den hjälpte oss ju ingenting. Den hjälpte oss ju ingenting. Ja, snart ger vi upp på detta. Snart har vi spelat klart Doom 2. Och här har vi varit ett antal gånger nu. Här finns väl inget, eller? Det var en dörr där. Titta vad svettan, fullproppad med fisk. F-I-S-K. Fisk.
Frågan är vilken, som, vilken spak som ska vara vad här. Eller är det hissar? Den öppnar någonting här. Ah. Det var bara 7.40. Fast vi loadade också så att det stämmer nog inte riktigt. Okej, där får vi inte gå ner för då, det, då dör vi. Där behöver man en blå nyckel. Där finns en blå nyckel, men här kommer vi inte in. Där åker blå nyckel ner. Vad innebär det? Innebär det att vi kan komma in på den härifrån? Ja, då har vi blå nyckel och då ska vi till någonting blå nyckel. Det är röd nyckel.
Så, då har vi röd nyckel som vi ska använda någonstans. Jag har ingen aning om var vi ska använda den tyvärr. Känns som man skulle behöva rita en egen karta bredvid den riktiga kartan i detta. Oj, nu dog vi. Röd nyckel ska användas någonstans på banan. Det är ju någon slags dörr här borta, va? Nu kanske här vi började spelet. Eller började banan. Vad finns det mer då? Rakt fram? Nej. Kan det vara med någonstans? Här borta? In här kanske? Här. Här? Nej. En dörr här. Något här? Nej. Vad fasen ska jag då? Här är det en dörr jag kan gå in i. Har den öppnat en bro? Kommer jag upp på den? Ah, okej.
tillbaka in i samma teleport som vi kom ut genom. Oj. Så jag tror ju bara att det här kommer att leda oss till att vi kommer komma fram till en bana som gör oss så frustrerade, där vi inte vet vart vi ska. Och så ger vi upp på spelet. Kolla på den här jäkla kartan. Här ska vi ha en röd nyckel som vi ska hitta någonstans på kartan då. Känns ju fantastiskt bra. Sak. Alltså kolla på den här jäkla kartan. Nästa spel kommer vi förbereda till på torsdag då, tror jag. Spel kommer vi förbereda det tills på torsdag. Ja, det där går inte. Nej. Tjoff på det. Tjoff på det. Så, det var Doom 2. Vi ger alltså upp på Doom 2. Tänker inte ta mig igenom det. Nu ska vi se om display capture är med. Det är den. Och ja, vi kan lika gärna gå upp på plus 5 på DOS. Så kan vi inte få upp den till något mer sen. Du är välkommen att spela det
spela igenom det om du känner för det. Jag känner inte för det. Jag tror inte att labyrinterna kommer att bli roligare framöver, längre fram i spelet. Jag tror inte det. Jag tror bara att de blir mer och mer frustrerande. Ska vi se. Tar vi oss fram till plus 5. Så, ska vi förbereda lite? Men alltså Doom-spelen känns ju inte heller som spel som har åldrats speciellt bra. Så, och så förbereder vi det igen. Ska vi strax kolla vilket som blir nästa spel. Och det spelet kommer vi förbereda till nästa torsdag då, eller typ på torsdag rätt och sagt. Men vi har klarat ett spel idag va? Monopol. Jag tror att det är det enda. Genom att ställa in timern på 5 minuter. Just det, Fire Mustang går vi upp på. Dynamite Heady går vi upp på. Monopol klarar vi. Sky Shark går vi upp på. Och Doom 2 går vi upp på. Jag ska köra en raffle här snart. Så. Då är nog allting med. Den är med. Bra. Nästa plattform är alltså DOS. Och vi ska kolla vilket som blir nästa spel på den plattformen. Och det gör vi med en liten raffle. Sista raffeln för idag. Utropstecken raffle kan man skriva, så är man med i raffeln. Utropstecken raffle.
Eller troligtvis den sista raffeln för idag, är det i alla fall. Vi ska se, missluren, DFG. Så, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och vi rullar. Missar precis där Green Reason. Vinnaren är Susanne Sus. Susanne vinner raffeln. Då ska vi se. Nästa plattform är alltså DOS. Vi laddar dosräknaren, doslistan. Och vi rullar. Spelen är okej, Where Time Stood Still, Trek Trivia, undrar vad det är, Wizard Wars, Kickoff 2 och Ancient Evil. Vi kollar vad detta är för något. DOS, where time stood still. Ingredient. Trek trivia. Är det Star Trek trivia? Ska se, vad är detta för något först? Where time stood still. Frågesport har vi inte haft ännu. Where time stood still. Något slags äventyrsspel. Andra maj. Okej, något slags äventyrsspel, troligtvis. Vi kollar nästa. DOS, Trek, Trivia. Trek Trivia. Undrar vilken volym 1, Trek Trivia volym 1, kan det vara den?
Star Trek The Trivia Game. Ah. Söker på Trek Trivia. Får vi fram samma. Men det måste ju vara den här, va? Fast det är bara 33 sekunder. Men där är samma bild. Och då heter det Star Trek The Trivia. Apogee Software Trek Trivia volym 1. Det här kanske är rätt, eller? Trek Trivia volym 1. Welcome to Trek Trivia. This is your chance to test your knowledge in the world of Star Trek. The most popular TV series of all time. Är det frågesport här om Star Trek? Här. Where does Scotty send all the tribbles at the end of the episode? The trouble with the tribbles. Ja, Star Trek gillar jag. Det gör jag absolut. Så att det här spelet tror jag på. Men okej, vi ser frågesport. Vi kollar vad det är för något mer spel. Så här är alltså Star Trek frågesport. Vi kollar. DOS, Wizard Wars. Jag har sett nästan allt om Star Trek. Inte nyaste serien ännu. Wizard Wars. Jesus, okej. Okay. Något slags RPG kanske? Går runt på en karta. Ja, nu har det blivit någon slags fight också. Här är jag nog en fight. Ja, något slags RPG. Vi kollar nästa. DOS Kick Off 2. Låter som ett fotbollsspel. Ett fotbollsspel. Det var väl ett fotbollsspel på Mega Drive, var det va? Vi kollar på det sista också. Ancient Evil. ...1998, kan det stämma? Det låter för nytt nästan. Eller kanske det stämmer. Ancient Evil. PC Game 1998. Är det verkligen rätt? Är det någon slags, är det Diablo-aktigt eller? Någon slags Diablo-ish-aktigt spel.
Okej, men det står mellan de här fem spelen då. Och Susanne väljer ett av dem. Ancient Evil. Fotbollsspelet Kickoff. Wizard Wars. Star Trek Frågesport. Where Time Stood Still. Jäklar, vilka spel alltså. Och vi har ett val då, Trek Trivia. Ska vi testa om vi kan få igång det direkt? Jag blev lite nyfiken på det. Vi kan ju prova kanske. Det kanske inte är så svårt att få igång. Och inte så mycket grafik i det. Vi kan göra ett litet försök. Så Trek Trivia. Vi hoppar över hit. Vi kör lite till. Vi kollar om vi kan få igång det. Ja, vi får se. Vi får börja med volym 1 i alla fall. Spelet verkar vara på hela 26 kilobyte. Jag har kollat på Star Trek. Jag har kollat igenom alla Star Trek-serierna. Och filmen. Men det var länge sedan. Så jag har nog hunnit glömma mycket. Så, och så har vi Trek, kan vi kalla den. Så heter den Trek. Oh, jäklar. Ja, vi har något här. Psykedeliskt blinkande. Ni ska strax få se. Trek Trivia. Undra, det här ska, nu är jag nyfiken. Finns detta på Twitch? Det vore ju fantastiskt om de har lagt in detta på Twitch. Trek Trivia. Ja, det finns för tusan. Trek Trivia. Det finns på Twitch, finns det även något som heter Star Trek The Next Generation Trivia. Men vi ska spela Trek Trivia. Så, undrar om någon har spelat detta någonsin på Twitch. Ja just det här borde vara första serien bara. TOS. The Original Series. Det här ska bli intressant.
Och som vanligt så lägger display capturen av. Vi får starta om OBS. Vi gör det en gång till. Startar om OBS, tillbaka om någon sekunder.